Jag har ju bjudit in Anders Hansén här som är Hansen ska jag säga, som är vår doktor idag, och han vet en hel del om det här. Jag tänkte slänga en fråga bort till dig. Vi ska gå bort till dig nu, Anders. Vad är panikångest, om du skulle förklara det för tittarna? Panikångest är en form av väldigt stark ångest som många beskriver hur de har hjärtklappning eller andningssvårigheter eller liksom en känsla av att förlora kontrollen. Man brukar sitta i någon eller några minuter, max 20 minuter. Många åker inte sjukhus och tror att det är en hjärtinfarkt till exempel eller något annat. Så det är oerhört kraftig ångest under kort tid. Varför får man det? Man vet inte riktigt det. Många får det i samband med depressioner eller efter ett trauma som Erik beskrev. Det tycks vara någon slags feltolkning som hjärnan gör, där man liksom man oroar sig eller får ångest över något och då ökar pulsen, och sen tolkar hjärnan pulsökningen som ett hot, och då ökar pulsen ännu mer, och så blir det som en ond cirkel det där. Det är som du beskrev det också. Ja. Är det farligt? Nej, det är inte farligt. Och det är väldigt viktigt att veta om det, men det är naturligtvis oerhört obehagligt. Men många förändrar sina liv och blir oroliga inför nya anfall, så att de till exempel undviker offentliga platser eller bussar eller tunnelbanor eller så. Och det brukar man kalla för förväntansångest. Och det kan vara väldigt handikappande. Så man ska söka hjälp för panikångest. Det finns hjälp det finns effektiv behandling. De flesta blir bra faktiskt. Gjorde du så att du undvek folk och platser? Nej, inte så långt gick det nog aldrig riktigt, men däremot så, alltså, om man har haft panikångest under en längre tid, så lär man sig att hantera det, och så inser man på något sätt att, för det känns som det är rädsla för reaktionen som händer i hjärnan som gör att man får panik, och att den paniken blir av en känsla av rädsla egentligen. Och en del tror att hjärtat ska stanna och att det kan vara. Precis. Måste det är viktigt att man söker hjälp naturligtvis. Ja, och man måste ju utesluta att det skulle vara något kroppsligt. Men om många säger det, jag tror att hjärtat ska stanna, och det är viktigt att inse att det kommer inte att göra det även om det känns så. Så det är i grund och botten inte farligt. Men det där har du lärt dig att hantera lite grann genom att förstå att det inte är så farligt som du trodde, för du har fått hjälp att hantera det. Precis. Och sen är det där med depressioner, och skulle man kunna säga det du beskriver, en lättare depression? Ja, det skulle jag nog beskriva det som. Man kanske ska skilja på det, för nu ska vi prata om hur bra det är med träning när man har ångest och depression. Men är det då en viss typ av depression man ska poängtera att det handlar om? Depressioner är ett väldigt brett spektra. Det är allt från liksom nedstämdhet som inte är så farligt till fullkomligt nattsvart mörker. Så det måste man ha klart för sig, att det är ett jättelikt spektra. Vid djupa depressioner, svåra depressioner när man knappt kommer ur sängen eller har självmordstankar, måste man naturligtvis ha läkemedelsbehandling och psykoterapi. Då är det antidepressiva för att komma upp ur det här. Så är det för de allra flesta. Men väldigt mycket kan man alltså lösa med träning. Ja, och psykoterapi, så skulle jag säga. Vi lever i en psykiatriserad tid. Vi ska sätta en diagnos på alla psykiska besvär. Och helst ska allt behandlas med en medicin. Och psykofarmaka gör jättemycket nytta, men det betyder inte att man ska ha det för minsta lilla nedstämdhetsepisod. Är det så de som söker hjälp hos dig säger att ge mig piller så jag blir av med det här? Ja, men de flesta känner ju till, jag menar, vi känner till effekten av psykofarmaka. Och det gör vi för att det har marknadsförts hårt. Men vi glömmer bort livsstilen i för hög utsträckning, så skulle jag säga. Du tog aldrig det, för att du märkte att de här samtalen som du hade med den här kuratorn hjälpte dig. Ja, alltså vi pratade ju om skillnaden mellan det där nattsvarta mörkret och, som sagt, det här var ju liksom en lättare depression. Men det tror jag de flesta som var runt omkring mig förstod, att det var inte så illa liksom som det är för många andra. Så att det gick liksom aldrig så långt. Men samtidigt så har man ju hört att liksom, det är väldigt bra, alltså, psykofarmaka, det är bra, det ska man använda om man liksom, man ska inte vara rädd för att använda det heller, tror jag. Liksom. Fast det är ju kanske också, om vi pratar om träning, vad händer då? För du beskrev lite grann, Erik, vad som hände med dig när du var ute och träna. Vad är det som är så bra med att träna med, och då ska vi säga att det ska vara pulshöjande träning. Ur stress- och ångestsynpunkt då, så det som händer är att man trycker ner nivåerna av stresshormonet kortisol över tid. När man har tränat klart, då sjunker en stresshormon. Man sänker aktiviteten i sitt stresssystem. Och ju mer man håller på med det, ju mer man upprepar konditionsträning, desto mer resistent blir man mot stress. Så det är förebyggande också? Det är definitivt förebyggande. Det finns faktiskt ett ämne som man har använt när man studerar panikångest. Och när man injicerar det i människor, då får nästan alla panikattack, även om man inte haft det tidigare.
Och, vilket experiment. Ja, det är märkligt att man får folk att ställa upp på det. Men när man gör sådana experiment då får 70-80% en panikattack. Men om de får cykla på konditionscykel i 30 minuter innan. Innan de får en. Då är det bara hälften så många som får en panikattack. Mm. Varför då? Vad är det som händer? Du har en hjärna här framför dig, för det är mycket hjärnan som spökar här. Det sitter i hjärnan, precis. Ja, det som händer vid fysisk aktivitet är som sagt att man trycker ner sina kortisolnivåer efter att träningen är klar. Mm. Och att man släpper ut de här ämnena som vi mår bra av. Dopamin, serotonin och noradrenalin. Mm. Och endorfiner. Mm. Och allt det här är oerhört stressförebyggande. Sen händer det på lång sikt. Andra saker, det finns inbyggda bromssystem i hjärnan mot stress, bland annat i frontalloben. Alltså vi har en lob här, prefrontala cortex där. Mm. Den bromsar känslor av stress. Om jag sitter på ett flygplan och sen så upplever jag en luftgrop, då är det djupt liggande delar i hjärnan som har amygdala där. De är primitiva. De drar igång direkt och de säger, herregud, panik, nu störtar vi. Mm. Och sen efter några sekunder så drar frontalloben igång och bromsar amygdala. Och det är den tänkande delen av hjärnan. Och den säger att du har varit med om en luftgrop förr. Du störtar ju inte då. Varför skulle du göra det nu? Jag skulle säga att det är lite grann det du gör. Du talar till dig själv. Ja. Och tänker att det här har jag klarat av tidigare. Det var någonting som faktiskt min mamma sa direkt från början. Att tänk att du vet vad det här är. Låt det bara komma. Nu kommer det igen. Mm. Bara acceptera det på något sätt. Mm. Det gjorde det väldigt mycket lättare för mig att liksom hantera just själva panikångesten. Mm. Att inte vara rädd och inte se det som en fiende, utan försöka se det som en reaktion som sker. För egentligen så är väl, det känns som att den är till för att hjälpa oss från början. För att förbereda oss för flykt. Liksom. Mm. Exakt så är det. Och den går över styr ibland. Men absolut, i grund och botten så är ångest något som hjälper oss att överleva. Det har hjälpt oss att överleva. Men det som du skilde på förra gången är stress. Kan man ju se som att jag har mycket att göra det här och nu. Och det är vi ganska bra rustade många av oss för att klara av. Mm. Förväntansstress är det som skapar ångest. Att vi är rädda för vad som skulle kunna komma att hända. Exakt. Ångest är en form av stress, men inte på något akut här och nu. När chefen skäller på mig så blir jag stressad. Om jag tänk om chefen skäller på mig, då är det ångest. Det är ett hypotetiskt resonemang. Som bygger på att vi människor kan tänka framåt och se olika scenarier. Och då vet vi också vad vi vill undvika. Om man tänker nu att det sitter människor och tittar på det här som har de här symptomen, som mår dåligt på depression eller ångest. Då kanske man bara tänker, jag skulle aldrig orka motionera. Så är det naturligtvis. Man får vara realistisk. Så man får börja försiktigt. Och vad är försiktigt? För jag tror du nämnde att det är jättelite i början kanske. Ja, för vissa kanske det är att promenera 5 minuter. Mm. Om man haft panikångest, då ska man vara försiktig med hårdträning. Och det beror på att pulsstegringen kan tolkas som ett nytt panikanfall och hotar. Och då kan det dra igång det. Så det kan vara en liten sak som man då trappar upp. Exakt. 5 minuter och sen håller man på sådär en stund och sen så går det bra, så ökar man. Men har man haft panikångest så bör man också söka hjälp. Man bör överväga psykoterapi, alltså kognitiv beteendeterapi framförallt. Mm. Och ibland också läkemedel. Mm. Har det varit, du satt ju här en gång och berättade och vi fick ett jättegensvar, vet jag. Ja, det är en väldigt bra respons. För att det betyder mycket att man vågar prata om det här, för det är fortfarande mindre nu, men det är fortfarande lite skämmigt. Ja, det kanske är så, tyvärr. Mm. Men som sagt, det är bra att det liksom går åt rätt håll och att folk pratar om det mer. För att det är ju liksom, det är ett första steg att acceptera det och liksom vara öppen med det. Mm. Det är väldigt vanligt och jag tror det blir lätt. Det är också en tanke som kan vara skön att ha, att med depression till exempel, att folk är inte så jäkla lyckliga som det verkar, som de är genom sociala medier och så vidare. Och jag tror att det kan vara en liten anledning till att det har ökat också, att man ser andra människors lycka hela tiden och jämför med sig själv hela tiden. Sen skulle jag vilja då svära lite i kyrkan och säga så här, att kan det vara nästan så att det smittar att man tror att man har svåra symptom när det egentligen handlar om livet? Att livet är ju liksom lite upp och ner och inte minst kärlekssorg och allt möjligt sånt. Så är det. Jag tror också det. Det kokar ner till att vi lever i en psykiatriserad tid och där alla besvär ska sättas en diagnos på. Man måste acceptera att en del är en del av livet. Samtidigt så ska ju de med svårast besvär tveklöst ha hjälp. Ja. Så är det ju. Och unga mår sämre idag. Så är det faktiskt. Vad tror du det beror på? Jag tror att det är precis som Erik säger, att sociala medier skapar en världsbild som är ouppnåelig. Som man jämförelsesjuka lite grann. Ja, lite grann. Vad är den första frågan du ställer till någon som kommer
och hade precis som Erik då panikångest eller om man kommer med depression? Ja, jag frågar hur man levt den senaste tiden. Om det är första gången i livet de drabbas av det. Mm. Det är naturligtvis om man har haft återkommande gånger så är det en helt annan... Måste man värdera det annorlunda och hur man har levt. Men framförallt titta på livsstil. Jag tänker också att vi lever i en tid av quick fix. Mm. Vi har lärt oss med antibiotika blir man frisk på 2 dagar. Och med piller så kan man bli av med det där som gör så ont i själen. Vi står inte riktigt ut. Så är det. Och det är ju det du har lärt dig, att du får stå ut ett tag och det går över. Mm. Mm. Det är den bästa tanken just med depression och nedstämdhet. Att det finns ett teoretiskt ljus i tunneln som är väldigt, väldigt svårt att se när man är mitt i det. Men det finns där och försök se fram emot det. Mm. Försök att tänka att det kommer i framtiden. Och samtidigt så är det så viktigt att man söker hjälp så att man förstår att det här inte är något som är så allvarligt som man måste ha hjälp med psykofarmakat. Nej, precis. Och det finns ju annat än psykofarmaka då, just som psykoterapi eller fysisk aktivitet. Men en del behöver ändå farmaka. Mm. För farmaka ska man säga, för de som har svår panikångest, det kan det vara helt avgörande. Mm. Så sök hjälp, för det är handikappande och det går att behandla och det är effektiv behandling. Sen önskar man att dina kollegor då, för det hör man ju också talas om, inte skriver ut det här för lättvindigt antidepressiva, utan man verkligen gör de här, ställer de här viktiga frågorna. Mm. Det önskar man. Eller hur? Ja, för det är lite väl lätt ibland, känns det som, att få de här tabletterna, inte minst på vårdcentraler. Håller helt med. Mm. 100%. Vi slutar, vi behöver inte gå in kanske närmare på det. Vi hoppas att man hör det här, för det är så viktigt. Erik, tack för att du kom och berättade om det här. Jag tror att det betyder mycket att du gör det. Tack. Och